Konsertsalen. Varsågoda. Thank you.
I vår sista året här på Mittländska tänkte inte passa på att kommentera det sista året på konserten. Jajamän, och vi har ett väldigt trevligt och varierat roligt program här idag, och vi hoppas att ni ska njuta lika mycket som vi gör. Så med det sagt så kör vi nu dagens första framträdande, och det är andra. Solistsopran Julia Araujo-Edin. Och vi kan börja
en hårkonsert. Ja, men vi har valt att ha överseende med Thank you.
amerikanska. Och här idag har vi Ella Johansson, och Elliot Pomera, och Pierre Maria och Carl Berglund. Yes. Thank you.
Jag skulle tro, alltså, självklart, eller inte, men
För det är skrivet av Julia Arundjo Edlund. Hej! Thank you.
Thank you.
rubrik Drake. Springer prins Tamino vilse, ropar på hjälp och faller utmattad till marken. Han räddas av tre damer med magiska krafter som dödar odjuret och sedan försvinner. Thank you.
Kungen ger hon varje, kungen ger hon varje arbet.
Och ni är hjärtligt välkomna på Vårrock den 23 maj. Så kom gärna tillbaka. Tack så mycket att ni har hjälpt oss att inviga våren här idag.